När vi först skapade kompaniet så möttes vi uppe i Rovaniemi i Finland. Det var i februari, det var jättekallt. Många av oss hade liksom aldrig upplevt kyla på det sättet förut. Och vi liksom gick runt mycket ute, vi jagade norrsken på natten. Vi liksom tog det som inspiration för vad vi skulle göra senare. Och det har på något sätt varit återkommande. Att när vi fastnar i skapandeprocessen så har vi ofta liksom, gått på promenader tillsammans. Vi har hittat liksom naturupplevelser att hämta inspiration ifrån. För mig har ny cirkus i Norden haft för stort fokus på cirkuselementet, det som är liksom själva tricket eller tekniken. Och i det här projektet så vill vi jobba med liksom människorna som utför det här, mer än själva cirkusen. Det är inte intressant att se en person liksom göra tre volter, landa oberörd och liksom vara liksom övermänsklig, utan vi vill hitta liksom det mänskliga i människorna som utför det här. Att det är ofta tungt. Det kan definitivt vara jätteläskigt. Och låta det vara det. Det är inte någonting som vi vill dölja. Vi tänker att det är det som är liksom intressant. We are doing mainly residencies in the northern country, in the Nordic countries, which also gives us this possibility of trying out with the Nordic audience, which also like different things. So yeah, I guess we explore how we can play with our own characters and contemporary research together with the technique. So it opened up this all possibilities of how to work with an audience. How do you work with a group of 80, 100, 150 people on stage? To me, it really gave me this wheel of searching a bit more into the psychological side of it and the social side of it, of how you can trigger something, a certain emotion or a response, how you can have a conversation with a group of people, I guess. När vi har gjort det här tidigare så har vi liksom behövt göra det helt med pengar vi har sparat från tidigare, och processen hade tagit 3 gånger så lång tid. Stödet från kultur- och konstprogrammet har verkligen möjliggjort projektet. Det är liksom tack vare det som vi kan få lön medan vi är här och jobbar. Vi har liksom en producent som kan hjälpa oss med det administrativa under tiden, att liksom hitta residens, hitta liksom vart vi sen ska sälja föreställningen. Ja, supervärdefullt.